filma varandra. Tog tag i svansen på honom. Vad pask. De bryr sig inte. Nej, bara vad gör du för mig? Undrar var hon ska någonstans, eller hon. Va? Undrar var hon ska någonstans. Ja, precis. Jag skulle vilja hämta en lekenin. Här från för 10 minuter sedan eller något. Ja, just kvart kanske. Ja. Här ligger en hel hög här. Ja. Och här ligger en hel hög. Impossible. Nu till min
kunde. Ja, vad duktig. Ah, vad duktig. Kom. Gå till kunden. Nej, gå till kunden. Ryttan. Ryttan. Kunden. Så bra. Så bra. Så bra. Så bra. Så bra. Nu börjar de andra vakna till där. Vad är det för skoj på gång nu? Eller sådär kanske. Mm. Så bra. Tycker du om när jag säger det? Ja, det funderar jag. Jag kan gå till konen. Kan du gå? Nej, hon kunde inte. Är du söt eller är du söt? Hon kan inte. Gillar inte att kampa heller. Oh, då. Hon var kissnödig bara. Precis, man kan inte göra allting på en gång. Men han kan jag kampa. Jag kan inte kampa. Du får lång väg att gå till konen. En väldigt försiktigt grepp hon hade. Hon hade inget stadigt. Oj, hon är precis vaknat. Nu kan jag gå till konen. Gå till konen. Oj, kom. Jag fastnade i tandtråd. Det finns en tandtråd. Jag kan inte gå till konen. Kan inte. Så bra. Så bra kunde du.